Hallå. Vad fan, är det smutsigt där eller? Hej. Jag har haft en liten annorlunda dag idag. Eftermiddag, kväll och natt framförallt. Jag har mediterat, jag har bränt rökelser, jag har bränt smudge. Jag känner mig väldigt jordad. Och jag kan inte liksom... Jag har en... stark känsla av att allting rör på sig. Energier, allt det är liksom, det är någonting, det är en förändring. Jag vet inte vad jag ska säga. Det känns så här. Ja, men du vet, ja. Det är någonting som är i rörelse, eller allting är i rörelse. Jag är ju också i rörelse. Jag står ju precis i startgroparna till att ha ny sysselsättning och nytt boende. Så jag själv är ju i allra högsta grad i förändring. Och det känner jag att allt det är också, vilket bara är bra. Och jag känner mig lättare. Jag... precis som någon månad innan jul när jag mådde riktigt skit faktiskt. Och bestämde mig för att liksom jag vill inte, jag orkar inte mer. Släpp mig lös, låt mig. Jag vill leva liksom, jag vill... Det var så mycket som jag hade tröttnat på, så mycket som jag... Ja, det får räcka nu liksom. Och relationen jag haft över jul, den är ju ett bevis på faktiskt att det som jag dyrt och heligt lovade mig själv och världsalltet, det... Den relationen kom ju till mig som ett direkt test liksom. Okej, du lovade dyrt och heligt. Varsågod. Vi ger dig det här precis dagen efter som du lovade det här. Det var liksom en, ja, vad ska man säga? Det var konstig magi i den attraktionen, samtidigt som den var mycket fysisk. Och den var förklädd också till det var en attraktion som var byggd uppbyggd av konstig magi. Och förklädd attraktion, eller vad jag ska säga.
Och jag visade ju faktiskt att jag pratade sanning. För att efter 2,5 månader så avslutade jag ju relationen. Eftersom det var skumt liksom. Det var någonting i bakgrunden som inte funkade. Det var något som låg där. Som jag inte såg, men jag kände det nästan. Och liksom, det är jag nöjd över, det är jag stolt över, det är jag glad över. Och det som är så skönt är att allting som var innan det också, under hösten och så. Jag hade mycket på axlarna, jag hade mycket bakom nacken som låg och ja, tog plats. Det är borta. Jag har släppt mycket. Ruskat av mig saker jag inte behöver. Jag känner mig nyfiken. Jag känner mig på G liksom. Jag är på gång. Det känns ungefär som när man går in och sätter sig i bilen. Precis innan man stoppar in nyckeln i tändningen och vrider om. Så känns det. Och det känns som det är grejer på G. Det är någonting som händer liksom. Allting är i rörelse för att det är förändring på G liksom. Saker byter plats, omformas, transformeras. Och jag ska sitta i förarsätet ett tag och bara, utan att vrida om nyckeln, utan jag ska sitta där och titta lite. Bara. Ungefär som när man väntar på att någon annan, att den man ska åka med ska komma och sätta sig så att man kan åka. Så känns det ju faktiskt. Det känns som jag sitter i förarsätet och är till att åka. Men jag väntar på den som ska sätta sig på passagerarsidan. Så känns det fan. Lustigt. Jag bara rös i hela kroppen. Ja. Jag ska göra det. Jag ska Jag ska göra det. Det är väldigt skönt att känna sig nästan, inte ny, men nöjd, avslappnad, jordad liksom. Det är jätteskönt. Jag tycker om att vara det. Det var länge sedan.
Jag känner att universum jobbar liksom. Jag tror det här är början på något nytt. Vad skönt. Äntligen. Som jag har väntat. Vad skönt. Ja. Det här är spännande och det är väldigt skönt. Det är skönt att känna sig hel. Typ lagad. Nästan. Fixad. Jag har varit på service. Men typ. Jag har bytt olja och luftfilter. Liksom. Och en och annan lampa. Jag ska dela med mig och sprida den energin. Det är viktigt. Det är viktigt. Det ska jag göra. Jag önskar er alla fred och kärlek. Lycka och välgång. May the great spirit walk your path. Jag vet att han gör det. Jag vet att han gör det.